Jag tycker jag är en man i mina bästa år nu. Jag har respektabelt arbete och fint hem här och två bilar. Tre syskon har jag. Det kan ju bli stökigt med så att säga två fruntimmer under samma tak då. Det, naja, de får väl, jag tror det kommer att ta tid för dem och kanske vänja sig vid varandra. Mamma har ju, hon har ju lite temperament och sådär och kan ha svårt med andra människor. Ja. Det är för mycket gädder där hemma. Jag hoppar dit för att få doppa. Ja, kan betala för det om det är så. Det är sånt jävla hyckleri. Livskamrater och sånt skit, va? Det. Fan. Om någon opponerar sig säger du åker ju bara dit för att få göka. Men vadå då? Då är det alltså. Fan, så jävla hon skita i. Slåbran berättade om den här barnjournalen killen, va? Den här programledaren. Han åker ju. Tog ju knullbom av annan vecka till Gransk. Fram och tillbaka hämtar nya fruar. Gifta sig på att knulla. Jävla hyckleri. Oj, tjena. Du kan ringa upp dig om de är här och de har kameran. Vänta, jag ringer dig. Hej. All right, bra. Kul, ni har kameran med er på en gång. Bra. Jag tänkte bara att vi kunde snacka lite om den här resan som... Jag hade inget... Ja. Jag ville bara kunde snacka lite och jag vet inte riktigt vad ni har fått förbilda med och så vidare. Man kunde komplettera någonting kanske. Välkomna! Vad roligt. Varsågod stig på. Jag har inte hunnit städa. Ni får sätta lite grann med stökigt här. Men jag bara klirar på här. Vill ni hänga av er nu? Fläskfilé är härligt, lite festligt sådär till helgen och så. Jag brukar ta bort den främsta där för man vet inte vad som har legat emot. Då brukar jag snitta dem här lite grann. Flambera. Titta, det bränner i plasten här. Får den jag ta bort den där. Vad ska bli nu? Kan du... Fläskfilé stekt på det här viset blir saftig, god och dryg. En eller ett par stora filébitar blir trevliga ministekar i det lilla hushållet. Ja, smarrigt. Det är Felix receptbox skrin. Receptskrin är det. Det är jättebra det. Har du kötträtter är grön, fiskrätter brun. Ja du Roland, välkommen ska du vara. Ja, idén kom ju utav, jag träffade ju Lembit Metzik. Vi träffades ju på gatan när jag parkerade fel, vet du. Jag har fått en p-bord, stod i spår över det. Vet du. Så att då kom han upp där och vi träffades. Han berättade att han var från Estland. Och jag sa ju det att jag sysslade lite med så att säga, reseverksamhet. Va. Så att, jag undrar om han hade... Ja, han sa det att det finns väldigt mycket kvinnor i Estland som söker män i Sverige. Och jag sa ju det att i Sverige har väldigt många män som söker kvinnor. Så att... Vi slår våra påsar ihop kan man säga. Jag var ute då på ett jobb då förra veckan. Tömde en trekammarbrunn och så kom grabben i huset fram till mig och så sa han: "Du, hur känns det att vara en skitgubbe?" "Ja, du," sa jag. "Hej din skit." Det tycker jag var bra sagt. Men det är
är något med fettet, va. Och kan du tänka dig, sen åker fettet, det där jävla fettet då som stinks så jävligt. Sen åkte ner till Norrköping. Och vet du vad det blir av det? Läppstift. Så kärringar, Eva kärringar sett på läppar här. Det är som jag har varit nere i och här luktar satan. Jag har sett kärringar på läppar sen. Hörru, tänk på det nästa gång, vet du. Nästa gång du sett på din läppstift, då är det Lennarts fettavskiljare, vet du, som du har på läpparna. Men håll käften, i lilla skitgubben. Alltså urvalet här hemma är ju inte så där riktigt som man skulle vilja ha det, va? Eller hur? Jag menar, det finns ju... Ja, det är hon Louise, va? Men hon är... Den är ju alla på. Det finns mycket gott i den här... I taxfri listan. Du skulle kanske kunna handla någonting till mig. Vad vill du ha då? Ja, den här är jättebra. Den här är jag jättenöjd med. Den ska jag ha när jag ska resa runt jorden här. Jag tror man måste våga chansa. Bjuda på sig själv och så. Var ärlig tror jag är viktigt. De är ju som vi. De är känsliga de också. Då. Det svåra tror jag är att inleda dialog och känna att man... Att man kan ge och ta och så, att de... Eller att de förstår vad man säger för det första och så, men det är ju tolkare kanske och så, men... Jag vill ställa mitt pass här. Mm. Det är de nya det här. Jag fick välja mellan olika färger, fast svart. Och någon grådaskig färg, det var ingen snygg alls. Jag tog den röda, den ljusaste, fina. Mm. Tubsockor. Det är ju kvinnan du ska fråga, det är hon som känner doften. Jag kan ju ha med några prover och... Hur du luktar, det är den som, det är det som är viktigast, inte vad du och jag tycker. Precis. 17, 18, 23 kostnader. Arrangemanget i Tallinn ordnar min estniska kollega Lemmit. Så det där lägger jag mig inte i. Jag åker inte under 23 000. Får in 10 man så jag vinst. Jag känner bara att jag vet inte riktigt vad du har fått för bild av mig på den här resan. Och jag vill komplettera lite grann. Om det behövs. Jag vet inte riktigt hur du tänker klippa filmen. Men om det behövs så vill jag gärna så här under nyktra förhållanden kunna ge en bild av mig själv som är objektiv och korrekt. Så det... Hey mister, you wanna fuck my dick? You wanna fuck my dick? Mr. Kev! Fysiskt var jag med, det är helt korrekt, men jag var inte med i arrangemanget. Alltså jag åkte inte med på den här resan av samma anledning som alla andra. Och jag tror inte att du har fattat det. Att det är så. Jag tror att du tror att jag åkte dit för att hitta en kvinna, eller? Är det inte så? P-rull, får jag säga för att det är en P-rull av mig. Ingen kärna har fått sålt och suspens i alla fall. Så jävla bra! Det tror inte jag att du har. Jag tror inte att du har bilder på det. Jag har ganska mycket bilder på dig, Magnus. Det händer mycket saker med dig den här kvällen. Vad... Ja, men vänta. Vad har du för bilder av mig? Som jag då uppenbarligen inte känner till att det är filmat. Vad har du fabricerat? Tank och slam, Lennart Sundström. Nej, men hej lilla stumpan. Hur... Ja, jo, men du, jag är på väg hem nu, förstår du. Ja, jag kom ju alldeles strax. Ja... Ja, jag älskade lilla sockerpulla. Ja, hej då mamma. Hej då. Hemester uppe på torson, mamma. Högre.